1, 2, kör! De är iväg i Storstegen. Nummer 1, Bear Ice Cream, är det som öppnar bäst, tar hand om täten före nummer 2, Torso, snabb från tillägg. Sedan nummer 4, Beluga West, 6, Ryssebo Larrain. In i den första svängen så är det körning om positionerna där framme. Nummer 1, Bear Ice Cream, är det som leder. Vi ser dock ut att få ledarskifte ur den första svängen. Tar över gör nummer 4, Beluga West. Nummer 4, Beluga West, är det som leder. 500 meter passeras på 18,7. Detta var på nummer 1, Bear Ice Cream. Fortsätter i andra spår och gör nummer 6, Ryssebo Larrain. Det är 3000 meter långt loppet, men det är körning för det där framme. Nummer 4, Beluga West, tar emot nummer 6, Ryssebo Larrain. Det blir lucka till fjärde hästen som är nummer 2, Torso. Därefter på innen sedan nummer 5, Perfect Trick. Men där framme ledningen är nummer 4, Beluga West, som alltjämt tar nummer 6, Ryssebo Larrain, utvändigt. Vi varvade på 15,8. Längre ner i fältet på innerspår 8, Matter of Fact. Sedan därefter 7, Ini, Mini, Mini, Mo. Som följs i rygg av nummer 9, Gooby Princess. Avslutar fältet gör 10, Audrey Effe. Men där framme i ledningen, nummer 4, Beluga West. Med nummer 6, Ryssebo Larrain, utvändigt. Vi kommer upp och passerar 1500 meter på 16,3. I detta stejelopp för ston. Det är ingen vanlig proposition, men 10 hästar lockar den och de har 1500 meter kvar till mål. Det är Beluga West där fram i ledningen med nummer 6, Ryssebo Larrain, utvändigt. Johan Untersteiner som alltså jagar dagens fjärde seger. Nummer 4, Beluga West, ska strax passera 2 kilometer. Då är nummer 3, Omega Superstar, på gång via tredje. Kör sig till ledningen här också ut på slutrundan. Nu leder nummer 3, Omega Superstar. 2000 meter, 16,0. Nummer 8, Matter of Fact, är i andra utvändigt. Då är nummer 10, Audrey Effe, på gång via tredje längre ner. Men nu är det nummer 3, Omega Superstar, som leder när vi ska ut på den sista bort och långsidan. I ryggen 4, Beluga West. Då kommer Jensen via tredje med nummer 7, Ini, Mini, Mini, Mo. Och där går det undan. Vi är ute på långsidan. Robert Berg drar på fram i ledningen med nummer 3, Omega Superstar. Jagas av nummer 7, Ini, Mini, Mini, Mo. Där bakom nummer 10, Audrey, FN9, Gooby Princess. Vi är inne i slutsvängen. 3, Omega Superstar med 4, Beluga West i rygg. Ini, Mini, Mini, Mo finns utvändigt. I andra utvändigt nummer 10, Audrey, FN, som väntar på attackorder. Där bakom 9, Gooby Princess. Många med chans när vi ska in mot upploppet. 3, Omega Superstar leder. Här kommer 7, Ini, Mini, Mini, Mo i andra spår. Via stretchen kommer också 4, Beluga West. Det är grepp för nummer 3, Omega Superstar. 7, Ini, Mini, Mini, Mo provar. 10, Audrey Effe provar. Längst ut 9, Gooby Princess. Innerst 4, Beluga West. Det är sten om linjen. Men 7, Ini, Mini, Mini, Mo. Get down tonight, 'cause it's always a good time.
har vi ordningsföljden klar ifrån lopp 9. Här vann nummer 7, Inni Mini Mini Mo och Flemming Jensen. Tvåa nummer 9, Gooby Princess, André Eklund. Sedan var det dött lopp om tredjeplatsen mellan nummer 3, Omega Superstar, Robert Berg och nummer 10, Audrey F med Björn Goop. Alltså ordningsföljd 7, 9, dött lopp mellan 3 och 10. Inni Mini Mini Mo är uppförd av Panamera Racing vid Jens Guld Hansen. Det är FC Bryggen, APS med flera i Danmark som äger. Flemming Jensen är det som både tränar och körde till seger ikväll. Flemming Jensen får ta emot priser efter segern med Inni Mini Mo DK. Grattis! Ja, tack. Du hade ju Västerbo Prestige, pappan i träning, och det var en häst som alla på Åby älskade. Vad tänkte du när du fick lite avkommor till honom i träning? Jo, men det var ju en häst som jag fick som treåring, och det har hon liksom visat att det var talent, och ja, det, jag är ju inte förvånad, för Västerbo Prestige är kanske den bästa häst jag har haft i träning någonsin, men så det är klart han skulle lägga någon fin avkom, och så hon har varit en bra häst alltid. Vad kände du inför dagens start i hästen? Ja, men vi har ju siktet på att köra barfot runt om idag, och det var egentligen första gången hon skulle pröva det. Hon var lite rolig i varmning, så jag vågade inte, jag fick slå på en aluminiumsko, en tosko. Og hun var jo kanskje lite rolig for mig lige inden hjemme den første kurve, men det var bare at sitte stille og lade hende ligesom finde rytmen, og så gik det bra. Hur säker var du på formen då? För hon kom ju från ett lopp där hon galopperade till slut i Danmark. Nej, det är klart att vi var ju lite osäkra framför allt, för de tre var ju, det är ju det vi ska testa lite om det funkar med tanke på att hon skulle kanske starta i Frankrike här till vinter. Men jag tycker då att hon gick ju fint och spurtade bort till slut också. Jo, jag tycker det kändes fint. Hon har ju varit anmäld till bland annat EM för ston. Du snackar Frankrike om henne. Har hon det som krävs för att vara med i den yttersta eliten av ston i Norden? Ja, det är klart. Det är ju en bit kvar. Men de stora barnen i Frankrike, jag tror det vill vara ett plus för henne. Och, som sagt så tror jag hon är inte färdigudvecklad heller. Lite sen hästutveckling. Så jag tror att det är en växel till. Stort grattis till segern. Flemming Jensen som är så duktig och framgångsrik vinner här med Inni Mini Mini Mo. Kan även sticka med den här med att det var ett nytt banrekord som sattes i och med detta lopp. Där alltså Inni Mini Mini Mo seglade på tiden 1.14,3 över 3140 meter med voltstart. Är ett nytt banrekord för femåriga utlandsfödda hästar här på Åbytravet. Det tidigare hade Flemming själv faktiskt tillsammans med Piano Dilly sattes 2013. Men det slår han alltså nu tillsammans med Inni Mini Mini Mo.
Det var även ett tangerat svenskt rekord för Stone över 3140 meter med voltstart.